Uppgift nummer 19 eller 21. Bestäm f' av x. Om. Eller då. F av x plus h är lika med x upphöjt till 2. Och därmed 2hx är därmed h upphöjt till 2. Kommer ni ihåg definitionen av f' av x är lika med limes av f av x plus h. Subtraherar med f av x dividerat med h. När h närmar sig 0. Det var den ju definitionen. Så om jag skulle faktorisera den här. Det omvända kvadreringsregel så har jag x plus h upphöjt till 2. Det betyder den här, hela den här, vad är min x då? Och det hela den här är fortfarande min x då, om man säger så. Så har jag f av x skulle ge mig x upphöjt till 2. Så. Så om jag skulle följa den här nu då, så har jag limes. X upphöjt till 2 är därmed 2hx är därmed h upphöjt till 2. Så det är här med x upphöjt till 2. Det är därmed h. När h närmar sig 0. Så f'x är lika med 2hx är därmed h upphöjt till 2. Det är därmed h. Sen h är gemensam faktor, så har vi 2, inte 2, det ska vara h. 2x är därmed h, nu är därmed h. Så har vi 2x är därmed h, men h närmar sig 0, så har vi bara 2x. Det samma när vi tar f'x här, deriverar den här till 2x.